Tack så mycket och välkomna till Telias fjärde seminarium den här soliga morgonen i Almedalen. Vi kommer ha ungefär en timme idag av väldigt intressanta bolag och föredrag och panel som kommer prata om den osannolika kopplingen mellan kommunala musikskolan och digitalt entreprenörskap. Och ni kan följa oss på sociala medier under hashtag Telia Almedalen. Ha gärna den diskussionen där med oss medan vi även sitter här. För er som är på online-sändningen säger jag välkommen till er också. Och ni kan följa oss och interagera med oss där. Först ut idag så kommer vi ha Telias vd Helene Barnekow. Varsågod. Tack, Richard. God morgon allesammans och välkomna från mig också och även ni som lyssnar på oss online. Otroligt, otroligt glad att vara här. Jag älskar kreativa möten och oväntade möten och jag tror att det är det vi kommer att få se idag faktiskt. Telia Company är på en stor förändringsresa och en fantastiskt rolig förändringsresa. Vi pratar om vår nya position som nya generationens telco. Och det kan man ju fundera på vad det betyder. Men om man ska göra det enkelt skulle jag säga två saker. Det ena är att vi verkligen vill vara med och digitalisera Sverige. Det är en stor fråga som hela Almedalen pratar om. Så vi ska inte prata mer om just den termen nu. Men den andra är att vi vill vara en hubb för våra kunder. Och de vill faktiskt att vi ska vara det på deras villkor. Så därför när vi pratar förändring så pratar vi ganska lite teknologi egentligen och teknik. Vi pratar om fyra andra spännande saker. För det första pratar vi om att det drivs av kunden. Vi pratar väldigt mycket om kundbesatthet. Vi måste leva i våra kunders skor 24 timmar om dygnet för att verkligen kunna ge dem det de vill ha. Det andra är att det drivs av kultur. Hur vi lever, hur vi agerar, hur vi arbetar och hur vi samverkar internt och externt med våra partners. Så kultur är en jätteviktig sak. Och den tredje är innovation. Och det kommer vi höra här om idag. Och det fjärde är partnerskap. Och allt det där hänger väldigt, väldigt mycket ihop. Och då kanske ni undrar, vad har det med musik att göra? Allt det där har med musik att göra. För musik förenar. Musik är nog det starkaste som finns i alla kulturer som verkligen förenar. Så våra kunder älskar ju när vi tillför musik till erbjudanden. Därför började vi jobba med Spotify för det är mer än 5 år, 6 år sedan. Eller det är många som kan det här bättre än mig. Men därför det var ju verkligen en sån där som det verkligen älskades av våra kunder. Vi bygger kultur med musik. Och det är nog många företag som gör det. Och jag tror vi kommer få inspel på det idag. En del av er har kanske sett att vi har en hat-a-hat-kampanj. Som vi har gjort tillsammans med Friends och med Molly Sandén. Och där var ju en låt, om inte ni har lyssnat på den på Spotify så ska ni gå och göra det, som just är Hat och hat som vi har använt. Och den har vi ju fått fantastisk genomslagskraft med externt. Men jag skulle önska att ni kunde se när Molly Sandén var i Farstas lokal och när vi fortfarande bodde i Farsta. Och hela Telia stod och sjöng till Hat och hat-låten. Det är otroligt kulturbyggande med musik. Och det gör det extra spännande. Allt vi gör i princip inom musik är ju partnerskap. Och partnerskap påverkar också kulturen. Men vi har ju tagit det så långt att vi också gör investeringar kopplade till de här partnerskapen. Och det senaste året har vi investerat ungefär 2 miljarder i helt andra affärer som inte är den traditionella telco-affären. Och den tyngsta biten av det är inom musik. Och det har varit investeringar i Spotify, i Soundtrack Your Brand som vi ska höra om idag, i Sound Industries till exempel. Och de är jätteviktiga investeringar av oss för det påverkar hela vår resa. Så det här är helt kopplat till vår resa. Och vi ser fram emot att se nya idéer idag som vi kan samarbeta mer om. Och även titta på hur vi kan bli en större partner och investera i. Och då vill jag bara runda av med att säga att för att det är en så stor del av resan så är det också en jättestor del av hur vi bygger vårt varumärke. Och det håller vi på med att bygga in till att bli den nya generationens telco när vi bygger varumärket. Så allt ni ser här idag kommer faktiskt vara kopplat till hela vår resa, till innovation, till kund, till vår kultur och till vår varumärkesresa. Så jag ser enormt mycket fram emot att få höra från pitcharna och från hela panelen. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Tack så mycket, Helene. För att hjälpa oss att packa upp det här kring det svenska musikundret i en liten del i alla fall som har också lett till en ganska drastisk och häftig teknikutveckling inom just det här området så välkomnar jag upp på scen Andreas Lifgarden från Soundtrack Your Brand eller Spotify Business. Du kommer få berätta mer om din resa sådär. Men bakgrund på Spotify bland annat från början där och jobbat inom musik, tech och techbranschen under lång tid. Så välkommen.
Tack så hemskt mycket, Rickard. Och otroligt kul att vara här. Jättespännande. Som du sa, jag har varit i musikbranschen ett tag här nu, men på techsidan. Jag har varit operatör själv och sålt väldigt mycket ringsignaler i min tidiga del av karriären. Jag har varit på Spotify i 5 år och driver nu ett eget bolag som heter Soundtracker Brand, som i princip är Spotify fast för företag. Och när du bjöd in mig här, Rickard, så ville du prata om hur den kommunala musikskolan hänger ihop med det svenska musikundet. Och man kan ju lätt konstatera att vi svenskar definitivt slår över vår egen matchvikt när det gäller musik. ABBA, Spotify och så vidare och så vidare och så vidare. Det finns en mängd olika bolag, både om hur man producerar musik, hur man distribuerar musik, hur man monitoriserar musik och så vidare. Och som entreprenör då inom musikbranschen och inom tech, så får jag ofta frågan: varför tror du, Andreas, att svenskar är så framgångsrika inom musik? Och det är väldigt lätt att då säga den kommunala musikskolan. Och kommunala musikskolan har definitivt en stor plats i det här. Men jag tror man måste gräva lite djupare för att se de stora dragen här. Så om vi tar oss tillbaks till tidigt 1900-tal. Så finns det ju en tanke i Sverige att vi är ett litet land. Vi är 9 miljoner invånare. Vi är ett litet land utan större naturtillgångar. Hur kan vi bli kommersiellt framgångsrika? Hur kan vi skapa det folkhem och den välfärd som vi vill ha? Och då kommer vi ganska snabbt fram. Jo, vi måste bli kompetensdrivna. Vi måste bli innovationsdrivna. Vi måste utbilda oss. Så någonstans här så skapas ett DNA i den svenska folksjälen, skulle jag vilja påstå. Som säger att oavsett vem du är, varifrån du kommer, kvinna eller man, så måste vi vara brett utbildade. Och i den traditionen, i den skolan, där kommer kommunala musikskolan in som en del av det. Om du tittar på hur man blev musiker innan den kommunala musikskolan, så var det antingen att dina föräldrar ägde en flygel som du kunde spela på. Och om man ska vara helt krass, men hur får man någonsin tag på en violin idag om man är born on the wrong side of the tracks? Hur mycket violiner finns det ute i förorten om man ska raljera och vara till krass kring det? Den andra sättet att bli musiker var att spela in militärorkester eller att bli kantor och kyrkomusiker. Så den kommunala musikskolan vill ju demokratisera instrumenten, vill demokratisera musikutbildningen. Och tittar man och spolar fram bandet, så ungefär 300 000 svenskar går varje år igenom kommunala musikskolan. Utbildningsnivån i att traktera och spela ett instrument är på toppnivå i Europa. Samtidigt som du också har den kommunala musikskolan, har du också utbildningsförbund som Arbetarnas bildningsförbund till exempel, som har stått för replokaler. Så man har, efter plugget har man spelat sin blockflöjt, man har lärt sig spela instrument och sen så har man gått till replokalen och bildat band. Så där har du den ena delen av vad jag tror är en stor del av det svenska musikundet. Den andra delen startas egentligen 98 med det som vi kallar för hem-PC:n, där man med subventionerade skattemedel låter svenska befolkningen ta del av sin första dator. I en rapport som man lämnade till regeringen, som IT-kommissionen gjorde, så ansåg man att 1 miljon svenskar fick sin första kontakt med en PC, en dator, under åren 1998-2002. Parallellt med det så har ju bredbandsbolag som Telia bland annat såklart gått i bräschen för att bygga ut bredband i Sverige. Och om du tar samma allt det här, så skulle man kunna sammanfatta det som att jag lärde mig spela instrument i den kommunala musikskolan. Sen när jag var klar med det, då tog jag och mina kompisar och gick in i en replokal från ABF och bildade vårt första band. När vi ville spela in vår första demo så gick vi till hem-PC:n som vi hade fått, spelade in det där. Och när vi var klara med vår låt så la vi upp den på Spotify och lyssnade på den genom det bredband som Telia byggde. Så att jag tror att alla de här sakerna har naturligtvis samverkat, men i grund och botten, hem-PC:n, varför gjorde vi den? Jo, vi ville utbilda vår befolkning att bli digitala. Bredband, varför byggde vi ut det? Jo, därför att det är en demokratifråga. Varför har vi kommunala musikskolan? Det är också en demokrati- och utbildningsfråga. Så jag tror att investeringar som vi som svensk nation gjorde redan för 40, 50, 60 år sedan håller fortfarande på att betala av sig. Då leder man ju sig själv till frågan, ja, vad ska vi göra framöver då? Vad är nästa steg i det här? Och då ser väl jag som entreprenör som nu
känner mig ganska trygg i musikindustrin, men också inom startupindustrin. Jag tror att jag skulle vilja se en brygga här emellan för att bli ännu starkare som musiknation. Jag personligen ser väldigt många startups som kanske kommer från tech-delen av världen som skulle vara otroligt bra betjänt av att förstå mer om hur musikindustrin fungerar. Hur funkar livet för en musiker, en kompositör eller en performing artist? Hur ser copyright-strukturer ut? Hur funkar en publishing company? Hur funkar ett skivbolag? Och på samma sätt så ser jag väldigt mycket villiga musiker som skulle vilja vara entreprenörer men som kanske inte riktigt förstår hur man bygger bolag eller hur teknik funkar. Så jag tror att vi har ett otroligt bra utgångsläge i Sverige för att fortsätta vara en stark nation inom musikvärlden. Men kan vi återigen brygga mer inom tech och inom musikvärlden, då tror jag vi blir ännu starkare som musiknation. Tack så mycket, Andreas. Vi kommer återkomma till dig lite grann och du kommer sitta eller vara med här i en panel och diskutera det här lite vidare. Och jag vill bara säga det, om ni har några frågor så plocka gärna upp det på direkten också. Vi kommer göra en jättesnabb resa här. Andreas tog oss från resan där vi började, från 1900-talet. Vad vi också ska titta på här är att vi ska ta klivet hela vägen bort till vad är det som kanske händer här lite framöver och ge en försmak av hur en totalt demokratiserad musikskola digitalt skulle kunna se ut. Det är det hoppet vi kommer göra nu. Så mentalt så rör vi oss åtminstone nästan 100-150 år framåt i tiden liksom innan det här kanske helt och hållet demokratiserat världen över. Men vi har två bolag här då som vi kommer att höra lite pitchar ifrån. Som om ni vore nya kunder och så vidare. Vissa av de här bolagen har inte riktigt släppt sina produkter än, men det är riktigt häftiga lösningar. Så först upp på scen så kommer jag välkomna Jussi Bergman. Han kommer köra på engelska från Finland. Välkommen Jussi, som representerar Soundio. Thank you. Good morning everyone. So yes, my name is Jussi Bergman. I'm the founder of Bergram Development, which is a company behind this Soundio technology. And Soundio is a music technology that really changes the way we play and create and learn music. And we do that change in very profound way, as you will see shortly. Now, we all know that music is all about connecting people. It's a deeply social thing. So it doesn't really matter if it's a recession or war or whatever going on. People will always go together and play music and listen music, experience the music together. So it's a social thing. And we know that 85% of American population would like to play an instrument. That's almost everybody. And a lot of those people, they really go to take lessons. They buy expensive guitar or piano, and they are willing to pay hundreds of dollars a year to have a good guitar lessons, to learn to play. Now, sad thing is that only 1 out of 10 really learns something so that the motivation is enough. Only one. That's sad. 9 out of 10 quit. So what is important with Soundio is that we can do something about that problem. 95% of people are passive music listeners. Only 5% of us can play, be active, create music, do the social thing. And we know that it's not about your talent. It's something else. Now, our technology always use music. You always play with music when you practice. So that's the way you do in popular music. You should always play along real music, your favorite music. That's the best way to learn. That's what your teacher would tell you. What our technology does is this tiny and even the smaller ones, they iPhones, mobile devices, they now understand the music, they listen to the music you're playing along. So the artificial intelligence there really models the musicality of humans. But we also listen what you play with your guitar, even if it's acoustic guitar or a MIDI instrument, doesn't matter for us. So we can listen through the microphones and do our magic. Now, I'm going to show you a brief video just to show you how easy we can make any instrument. And this is not about the learning stuff. This is your first experience. And now concentrate on the moves the player really does. I mean,
He uses fists and just glides with one finger and use consecutive keys. So that you understand that this is not about technique skills. As you can see, it's kind of transforming. You are imitating a pianist and doing the stuff. And our technology listens to the music you're playing along and does kind of auto-tune for real instruments in real time. So this is the experience where we start with when we want to learn a real instrument. Like I said, a lot of people start playing music and they go to lessons, they download an app. At this point, the potential market size is $100 billion. That's quite a market. But what happens is that 9 out of 10 quits. They leave the market. They don't use their money anymore for lessons or guitars or other stuff. So we're left out with 10 billion. So what Soundia is doing is that we are solving a $90 billion problem here. And we really think we have a technology to do that. We have 6 patent families going on, and we are bringing together lots of different technologies. This is what happens. When you go to a lesson, you want to be a guitar player. You have a good experience at first, okay? But after just the first lesson, it goes down, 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 down. And at this point, 9 out of 10 quits. What we try to do, and what you just saw, we start from here, and we let you sound good from day one. We add challenge to you. We follow how you progress, how you learn. And we ask you to do more, but we always make sure that you can be the rock star, you can really play your favorite music and feel like a rock star all the time. Our first app, this is actually, we are soft launching this as we speak in some parts of the world. And this is for guitars, so you can use electric guitars or acoustic guitars. And I'm going to show you how it works. The important here is that we can now break down the complexity of guitar totally. So I will show you how you can pick a song, and then you can start, for example, practicing chords, which is usually the first thing to do in popular music. So you can start with just right hand and amped. This will do the magic and play the left hand for you. So what comes to your earphones or to your amplifier is a totally different one, what really comes out of your guitar. So you can start from one thing. Just like kids, they use stabilizers, you know, for riding a bike, so that they can really feel the riding a bike right away. And they can learn steering and pedaling, but they don't have to worry about the balancing stuff. So we do the same thing. So you learn super fast, and yeah, it's fun. So, usually, when you want to play your first song, you need to know chords. They look like this. These are the most easy ones. And like you see, you have to put 3 fingers in a place, and then it usually sounds like this. For the first weeks, it hurts your fingers. And when you learn this one chord, you are not even in a halfway, because the simplest song in the world you need 3 or 4 chords. So you have to put your fingers. This is what you do for I don't know, weeks, months, before you get to play the song you want to play. Now this is what we do. This is the app. And I'm just gonna pick the first song. We follow your progress so we know how you're doing all the times. So this is dynamic lesson number 1. So we just strum with a plectrum. So if I do this correctly, it will sound good. So we just try to teach you the strumming. And if it's your favorite music, it's cool.
like this. And then when we see that, okay, now you're ready to progress, we ask you to just put one finger. And if you do this correctly, we reward you by letting you sound great. So now Amped will play the rest of the fingers. I will only play this one. And it listens what you do, and so on. So now you know one finger, and then two fingers, three fingers, until you play it for real. Now, we can pick any song from your iTunes library and do this stuff. I can't show it now because we are live streaming, so we don't want to do anything wrong here. So I'm going to stop here. But you can pick any song you like and practice along that. We can do this for chords. We can do this for scales. We can do this for all the aspects of guitar and also for piano in the later stages. So this is an acoustic guitar, electric guitar. We recommend you using some like iRig thing, but you don't need to. Just put your headphones with a microphone on, and that's enough. The last thing I'm going to show you is that we want to, in the next iteration of the Amped, we want to use just iPhone, because we know that there's a lot of people who want to play, but they don't want to buy guitar at first. Or then you practice guitar, but you want to practice on a train also. So we can do this with iPhone, so you can practice along any music you pick. Oh, not that. This you can't see from there, so I just have to show it here. But what happens is that you pick your song, and we automatically analyze that song. You pick your sound you like to use. This is kind of a heavy thing, so I use heavy sound. And there we go. And let's put play. So this is a guitar neck, part of the guitar. But the only difference is that you don't have any wrong notes. So I can just... Can you put a little bit... Yeah. So now every... So whatever you press, it fits. It doesn't matter what you do, but they all fit, like a professional would do. But what happens is that you can still practice techniques, you can practice the visualization of guitar, you can do a lot of stuff, but once again, you can do it in an enormously fun way. So this is Amped, and I hope in a month or two we will have that in Sweden also, once we get our first iterations ready. So be sure to download it, and this is your second chance to be a guitar player. Well, thank you, and greetings from Helsinki. Thank you. Thank you so much, Jussi. It's super inspiring, actually, to look at this. And I have three kids, and I think that they will, all of them want to download this app and try it out all the time, I hope, and with their favorite songs. Ja, så på den här tangentens riktning lite grann, när man väl har lärt sig då lite grann in i framtiden, när man väl har lärt sig att spela gitarr kanske med just den här appen eller liknande appar, så kanske man vill då utforska en digital framtid också när det kommer till instrument. Och där kommer jag välkomna upp på scen här Sandro De Erico från ett jättehäftigt bolag som håller på att bygga framtidens gitarr, skulle jag kunna säga. Ska jag säga så jag har lite volym på micken, ja, just det, bara. Du kanske måste... Jag kommer behöva fixa lite med tekniken. Ja, här, ja, men det är bra. Jag börjar med att presentera mig. Jag heter Sandro De Erico och kommer då från Mind Music Lab, som är en svensk startup som är baserad i Stockholm. Och min bakgrund är egentligen som internationell försäljare.
Jag har jobbat bland annat, var med från starten på Sound Industries som Telia då har investerat i. Jag har varit på internationella bolag och jobbat med internationell försäljning, och det här är då vår första, eller min delaktighet i min första startup. Så att jag kommer börja med att presentera en video för att lite grann visa själva produkten, så att ni får en klar bild av vad jag kommer diskutera sen, för det blir, det är lite svårt att ska vi se här. Hoppas att tekniken är med oss. Har vi ljudteknik? Jag får gärna höja lite. Så, det där var alltså vår första officiella produkt som vi har lanserat. Den heter The Census och är då en gitarr. Och det är lite intressant att vi är inne på två gitarrspår här som skiljer sig lite grann åt. Men jag kommer också visa en presentation där vi går igenom lite vad vi gör. Så Census är the world's first real smart guitar. Det är alltså en gitarr som i grunden är precis som vilken gitarr som helst. En akustisk gitarr, när du drar på strängarna så vibrerar luften, och i den resonanslådan så skapas ljud. So far so good. Där är vi equal to vilken annan gitarr som helst. Men det vi tänker det är att vi ska försöka få med oss gitarrerna och andra musikinstrument som kanske inte har utvecklats så mycket på många år, till att digitaliseras och bli en del av den värld vi lever i idag. För att göra det så har vi samlat ihop ganska många intressanta personer här. Till exempel har vi Michele Benincaso som är huvudgrundare och vd i bolaget, som har en historia som en riktig gitarrbyggare. Så han har alltså läst 7 år på Stradivari-skolan i Cremona för att lära sig bygga gitarrer och fioler och så vidare. Vi har Luca och Stefano som är ljudingenjörer på väldigt, väldigt hög nivå. Vi har Carlo Fischione som är professor på KTH i Wireless and Sensor Network, som med det lite moderna ordet kallas Internet of Things. Han är även gästprofessor på MIT och Harvard. Så att vi har samlat ganska bra personer för att liksom dra igång det här lilla projektet vi har. Men vi tänkte börja lite från början, och det är hela vägen tillbaka till 1600-talet. Hur musik spelades då? Då spelades gitarr och andra lutor och så vidare, olika instrument, och man nådde kanske en, mellan 40 och 50-100 pers i ett rum, och det var liksom allt. Man nådde aldrig riktigt längre. Nästa steg i liksom utvecklingen har hela tiden varit att man vill få kunna modulera ljud och skapa nya expressions med sitt instrument, och framförallt nå fler människor. Nästa stora event inom musik var ju att nå jättemånga människor, till exempel på Woodstock. Det finns ju varierande siffror hur många människor som var där. Det är väl alltid från 100 till 1 miljon, eller olika siffror man kan läsa sig till. Och det här har hela tiden varit musikens liksom drivkraft, att nå mer människor. Ska man göra det idag till exempel, då är det via digitala medier. Det är via internet, eller det är via digitala produkter som levererar ljud, och vi gör det via internet streamat och via YouTube och så vidare för att nå många människor. Men för att skapa ljudet och modulera ljudet så krävs det ganska mycket utrustning hela tiden. Om du ska ha en gitarr, då behöver du pedaler, du ska ha ett ljudkort och för att nå mycket människor. Och ska du till exempel ut på YouTube och
och nå en större publik och spela dina favoritlåtar och spela in, då krävs det jättemycket utrustning. Du ska ha mick och dator och du ska ha kamera och rigga upp allt det här. Det är problematiken idag. Men på YouTube till exempel så ser vi att det finns 50 miljoner singer-songwriters som sitter där ute och drömmer om att bli någon av sina idoler kanske. Det är den värld vi lever i idag. Det här kostar ju rätt mycket tid, det kostar rätt mycket pengar och det tar mycket plats att skapa det här hela tiden. Och vi tänker att vi kanske kan dra ner det här lite grann och samla det i en produkt. Och det är därför då vi har byggt The Census. Som i grund och botten är en gitarr. Det är en, här står det ju alltid på engelska, 360 music system. Vilket innebär att i princip hela gitarren kan vara en högtalare. Häng upp den på väggen, streama Spotify från din telefon och gitarren spelar upp det du lyssnar på. Och det är en true IoT device, vilket innebär att den är 100% connected. Så jag går in lite mer i detalj hur det här funkar. Så som jag sa så är Census Great Real Guitar. Det är alltså a perfect combination between tradition, quality and latest technology. Så att drar du på strängarna, luften vibrerar och du spelar musik. Fantastiskt. Nästa steg blir ju då att, ja, men hur kan vi utnyttja det här mer då? Det finns ju en resonanslåda i det här som skapar musiken. Jo, vi kan ha den som en musikspelare som vi kan ha hängandes på väggen eller stå i ett gitarrställ hemma. Och sist är då det här intressanta som gör att den totalt skiljer sig från någon annan produkt på marknaden. Och det är att i den här produkten så finns det inbyggt Bluetooth, Wi-Fi, det finns en minidator, den har touch, den har distanssensors och den har gyroteknik, vilket gör att den kan läsa av sig själv i rummet. Och alla de här olika devicesarna som finns på den, till exempel touch och pressure och distance sensors, de går att tilldela vad som helst när du väl är uppkopplad. Så är du väl uppkopplad via Bluetooth eller Wi-Fi så kan du bestämma att du vill styra, nej men jag ska stå på scen här, jag vill styra rökmaskiner, jag vill styra lamporna. Då kan du göra det via gitarren medan du är i din performance. Och om man tittar lite grann på hur en konsument skulle kunna använda det här, då skulle det kanske vara som, ja men som vi vet och som Jussi också pratade lite om, att man vill ju vara sin idol och man vill ju börja spela någonstans. Och då, det första man gör det är kanske att spela upp sin favoritlåt, liksom, inte vet jag, det är kanske någon gammal Stones-låt, så har man ett bra riff där. Då kan man spela upp den via sin Spotify genom gitarren och samtidigt spela på det. Det tror vi någonstans är grunden till hur den här kommer användas. Sen kan du välja till exempel, men fan, det här låter ju skitbra. Det här vill jag ju att mina polare ska lyssna på. Ja, då kan du recorda det direkt från gitarren. Ja, men det här är ju helt fantastiskt. Då är det record. Och vart hamnar det då? Jo, det hamnar ju i molnet, som vi så fint kallar det, in the cloud. Och därifrån kan man helt enkelt skicka upp det till vilken plattform som helst, om det vill vara Facebook eller om det är SoundCloud eller vad det kan vara för någonting. Och därifrån, har man den grunden i teknik, då är man egentligen fri att göra vad man vill. För då kan du till exempel skicka det bara privat till en kompis. Du kan lägga upp det, du kan få feedback på det. Sen har vi ju byggt kring själva gitarren så finns en IoT-plattform som gör att man kan skicka och ta emot musik på ett mer avancerat stadie. Och det är liksom det är vårt inofficiella projekt vi håller på med då. Det första vi visar upp är den här gitarren. Men när man har den här grunden, då kan man som sagt göra precis vad som helst. Och då blir det lite upp till användaren att utveckla och vara med och påverka hur det här kan göras. Till exempel så kan vi bygga ett plugin som vi utvecklas just nu. Att spelar du till exempel, säg att du spelar I Shot the Sheriff med Bob Marley, så kan någon ha gjort de presetsen till gitarren för att låta som Bob Marleys gitarr i den låten. Det kan du sedan ladda in själv då. Medan du spelar låten från Spotify så laddas presetsen in för just hur den gitarren lät. Men kontentan av det här är att allt ljud som kommer ur gitarren är alltid vibrerande luft. Alltid. Det finns ingen inbyggd högtalare eller så vidare. Gitarren är högtalaren. Och ska man gå in lite på detalj så betyder det att det finns en inbyggd dator i den här som kan göra om ljud till vibrationer som då vibrerar luften. Idag så
säljs musik hardware för över 16 miljarder dollar och av de pengarna så står ungefär gitarrer för 3 miljarder. Och vi vet att det finns ungefär 50 miljoner gitarrspelare i världen idag. Och det vi också vet är att försäljning av appar, musikrelaterade appar, DJ-utrustning och så vidare, det ökar hela tiden. Men vad händer med instrumenten? Hänger de med? Nej, det gör de ju såklart inte. Det är en ny värld vi lever i och för vilken 10-15-åring idag som helst har man inte upplevt en tid utan att vara uppkopplad hela tiden. Så ska man titta lite grann på hur ungdomar idag vill lära sig spela musik så kan det nog vara intressant att titta på hur kan man anpassa musikinstrumenten från förr till att leva i den tiden som ungdomarna finns idag. Och därför tror vi att egentligen den här gitarren är ju inget konstigt, även om den är extremt innovativ och har många funktioner. För en 15-åring idag så är det ju naturligt att det är klart att en gitarr ska se ut så här och ha de här funktionerna. Allt annat är uppkopplat. Vi kan ju beställa mjölk till kylen och vi kan veta när saker och ting tar slut och allting sköts via den teknik som finns idag. Den här videon som ni precis såg, den släppte vi för, ja, jag skulle säga att det är kanske 6 veckor sedan eller något sånt där. På 5 dagar så hade vi över 2 miljoner views på den videon. Så det är, och det är helt organiskt spritt. Och vi har varit upplockade av i princip alla stora medier i världen. Vi har dessutom varit med i 3 startup-tävlingar nu under sommaren. Där vi har kommit 1, 2, 3. Vi var med på Midem i Cannes. Vi var med i Sonar i Barcelona. Och även TechCrunch Engadget tävlingen som var i Stockholm här för ett par veckor sedan. Så att vi har fått ganska mycket traction med det vi håller på med. Men lite grann census is just the beginning här och det är ju för att tekniken som vi utvecklar går egentligen att applicera på vad som helst. Om vi tittar på instrumentvärlden. Vi kan bygga en bongo som har samma funktioner eller vi kan bygga trumset som gör samma sak och kan vara uppkopplat och så vidare med den här tekniken. Så att det var en liten hint av vad vi håller på med. Och vi är ju just nu i en fas av utveckling. Det är mycket mjukvaror. Vi håller på att utveckla flera prototyper och så vidare. Men skulle det vara några frågor eller någon som vill veta mer eller något så kommer vi finnas här lite under dagen. Pang, boom, en fråga. Ja, det är jättebra. Vi har en fråga här. Ska vi ta... Ursäkta. Ja. Vi har en fråga här. Ska vi ta mikrofon här, hör den? Jag kan springa. Ja, visst, visst. Jag undrar, finns den till försäljning redan nu och i så fall ungefär vad kostar den? Den finns inte till försäljning. Vi är just nu i vår Series A round och kommer in ta in lite kapital. Vi har fortfarande pengar för att leva ganska lång tid till, men en utveckling av själva produkten är ju ganska kostsam. Så därför behöver vi ta in kapital och vi räknar någonstans med att produkten skulle kunna lanseras årsskiftet 17-18 med tanke på hur långt vi har kommit idag. För den produkten ni såg där är ju, den är ju up and running helt enkelt. Tyvärr har jag inte med mig den för den är i Italien just nu på en annan liten turné. Och priset vi tittar på är... Planerna för oss är att släppa liksom den första versionen ska vara liksom the top model, det extra allt. Och då tittar vi på en prisklass runt 25 000 kronor retail. Och när man har tagit den till den nivån då, att man har allting på den, så blir den ganska enkel att skala ner. Och då tittar vi på att skala ner den i olika prosumer, consumer och så vidare modeller. För att vi tror att vi kan hitta en prisklass någonstans för en konsumentprodukt på säg 6-8 000. Och tittar man på gitarrförsäljningen idag så är det ju en stor del av gitarrerna som ligger där någonstans på... En stor del av gitarrer säljs mellan 3 och 6 000 idag. Så att jag tror inte att vi behöver vara så långt ifrån. Men tittar man också på vad man får ur den här gitarren så... Man slipper köpa ljudkort, du slipper köpa en dator, du slipper köpa en mic. Allting finns i gitarren. Så att du tar ju bort ganska många andra led i ditt behov. Så var det. Ja, men jätteinspirerande verkligen. Tack så mycket, Sandro. Tack själva. Tack, tack. Så... Nu tänkte vi att har vi gjort någon typ av kvantumsteg från vart det började någonstans för kommunala musikskolan och vart det kanske kan, liten försmak av var det kan ta vägen någonstans. Så upp på scen tänkte jag välkomna 3 representanter för
de olika delarna här som vi har pratat lite grann om. Så vi har dels då Johan Rosén från Uppsala kommun, näringslivsstrateg. Vi har Ulf Ekberg, Ace of Base och investerare. Och så har vi Andreas Lifgarden som jag redan träffat. Välkomna upp på scenen allihopa, ska vi diskutera några av de här punkterna. Ja. Så ni kan stå där. Varsågod, jag kan stå här och så står ni där borta så ni kommer med på kameran. Ja, välkomna allihopa. Ta lite närmare där, Johan. Så. Ja, precis. Ja, gillar ni det ni såg? Ni känner, Johan, jag kan börja med dig här. Är det någonting som du tyckte stack ut? Ja, absolut. Jag tycker det är jätteinspirerande att se de här nya produkterna som liksom tar, vad ska man säga, instrumenten till nästa nivå, skulle jag vilja säga. Jag är ju gammal syntare själv och jag har gillat att hålla på med olika typer av elektroniska instrument och sådär. Så det är otroligt spännande att se de här nya grejerna. Ja. Jag tänkte fråga er, var och en av er, bara en snabb fråga, liksom, vad har ni för snabb erfarenhet från när ni var barn från kommunal musikskolan? Har ni, Andreas, har du till exempel? Jag kommer ihåg själv, jag såg på Live Aid när jag var 17 och så såg jag Talking Heads. Och så tänkte jag, sån vill jag också bli. Fast då var jag redan 17 år, så att det var lite så här Confessions Under the Gun. Aha. Så att jag missade kommunala musikskolan tyvärr, men jag har försökt make up for it ever since. Ja. Ulf? Jag började lite tidigare då. 1981, 11 år gammal. Och tack vare kommunala musikskolan och alla styrelsecirklar så hade vi råd med dels utrustning och dels replokaler och annan support. Och av alla musiker jag känner så tror jag att ingen har gått opasserad hela det stödet som Sverige har gett till just musiker under 70- och 80- och 90-talet. Jag har lite dålig insyn faktiskt vad som hände just på 2000-talet, men om man tittar på alla stora producenter, låtskrivare och artister så har alla gått igenom den. Antingen själva skolan eller just studiecirklarna runt omkring den. Så vi har mycket att tacka för det stödet. Lite intressant att du säger just det, att den kommunala musikskolan på något sätt också har finansierat levernet för många av de, vad kan man kalla det, aspirerande musikerna som du sitter där. Om man tittar på kommunen, är det någonting som ni liksom tänker på, den aspekten av det här, att det faktiskt finns en typ av längre väg att gå där för vissa musiker, att de faktiskt också finns kvar i systemet där? Ja, jag kan ju säga att den rådande trenden just nu är att den kommunala musikskolan går mer mot att bli en kulturskola och där utbudet av vad man kan lära sig breddas. Och i Uppsala så kommer det bli, som jag kommer ifrån då, så kommer det bli en kulturskola till hösten. Och där kommer det även ingå digitalt entreprenörskap, nya former av, vad ska man säga, pedagogiska metoder som involverar digitala verktyg. Men sen också att man tänker att man kan livnära sig på med musik, inte bara genom att spela ett instrument, utan att man även kan utveckla mjukvara och vad ska man säga, metoder för att utveckla industrin, så att säga. Ja, just det. Så, ja, det är lite intressant. Du nämnde där att digitalt entreprenörskap är en del av kulturskolan. Det är egentligen första gången som jag hör. Även ljud och bild, alltså så video, redigering och liknande saker också. Ja, just det. Och det finns ju, alltså musik inom, säg, dataspelsvärlden är ju säkert en jätteindustri. Jag har inga siffror på det här, men det måste väl också vara en jätteindustri, den kopplingen där. Jag vet att Uppsala är starka också på dataspelsidan. Ja, men det finns väldigt täta kopplingar. Jag jobbar ju också väldigt mycket just med startup, tech-startup-ekosystemet i Uppsala. Och där ser jag att det finns väldigt en tydliga kopplingar mellan just att du har producerat musik och sen startat ett bolag. Och ofta så hittar man samma människor som har gjort musik och skapat någonting, att man hittar de personerna antingen så att på några av dataspelsföretagen, att de jobbar dels med
alltså sound engineering eller att man komponerar musik som finns med i dataspelen och så vidare. Så att, ja. Det är ganska intressant, för det är 750 miljoner människor spelar svenska spel varje dag. 750 miljoner, det är 10% av världens befolkning. Ja, så man har slagit igenom där också. Och så fanns det 50 miljoner gitarrister som nu kommer bli 500 miljoner gitarrister, lärde vi oss just här vid en svensk företagskoppling. Så det är lite intressant. En sak som jag funderar på här, Ulf, det är ju lite grann din resa från musiker till att ha blivit entreprenör eller intresserad av digitalt entreprenörskap. Jag vet att du inte är ensam, men om du på något sätt försöker generalisera lite grann, vad finns det här för koppling egentligen? För att det är på något sätt en trestegsraket här. Om vi börjar med kommunala musikskolan, svenska musikundret som du definitivt har varit en stor del av, och sen vidare till digitalt entreprenörskap. Hur kom det sig? Är det... Alltså, vi var inne på det förut. Andreas nämnde just att vi har haft ett jättebra stöd från faktiskt svenska staten. Telia, på den tiden Televerket, och Ericsson har varit en otrolig stark faktor att vi faktiskt hade bredband här först i världen. Fortfarande är ju starka på det. Vi har fått ett ekosystem som fungerar redan på 90-talet. Sen hade vi vissa galna idéer som var lite för tidiga på 90-talet, men man tittar tillbaka nu så nu funkar det faktiskt. Nu går det faktiskt att tjäna pengar på internet, även om alla trodde det var en bubbla 2000. Jag tror att styrkan vi har här i Sverige, faktorn är att 50% av alla unicorns från Europa kommer här från Norden. Bara packa upp där. En unicorn är alltså ett bolag som är värt mer än $1 miljard. Startupbolag som inte är, eller hur, definitionen är mest. Och Sverige då kallar det väldigt mycket artiklar. Intressant, både i USA och i runt omkring Europa, som verkligen kallar Stockholm för the tech capital of Europe. Och det tycker jag faktiskt vi förtjänar. Det är jättemycket intressanta bolag som bubblar överallt. Syb, ett av dem. Och det är hundratals bolag som är nästa generation av Spotifys och Klarnas och sådär. Jag tror att styrkan vi har i Sverige, vi är ju bara 9 miljoner människor, just det att vi måste titta globalt. Vi per capita är vi ju, alltså, går inte ens jämföra med något annat plats än med till Silicon Valley. Men Silicon Valley är duktiga på tech, men de är inte duktiga på content. Mm. Man kan tycka då att LA och Silicon Valley ligger ändå grannar i Kalifornien, men de pratar knappt med varandra. De konkurrerar med varandra. Åker man till USA får man skriva på ett NDA innan man ens får ett visitkort. I Sverige är man extremt transparent. Man älskar att samarbeta. En musiker sitter tillsammans med en techutvecklare i samma rum och man har content och tech tillsammans. Det finns ingen annan plats på jorden som har den otroliga explosiva entreprenörsplats och innovationsplats med både content och tech. Och det gör Stockholm och Sverige framförallt helt unik i hela världen. Ja. Så din resa gick också därifrån att du helt plötsligt hamnade bredvid några smarta tech-människor kanske, och du är intresserad själv av elektronisk musik, det var ju det du uppfanns. Jag började med Kraftwerk 81. Ja. Då släppte en skiva som heter Computer World. Ja. Och jag hade en Commodore 20. 20 stod för 20K minne. Det var väldigt avancerad dator. Och lärde mig Basic. Och min första programvara var att gjorde en synt. Och när Kraftwerk kom ut med Computer World bestämde jag för att jobba med datorer, teknik och elektronisk musik. Body Music blev ju en del av det också. Ja. Och någonstans, vägen gick visserligen lite hit och dit, men jag hamnade till slut och gör alla tre nu. Ja, du är ju inte ensam. Det finns inom den här branschen då de försöker ju även i Silicon Valley, de har insett det här att content, alltså att vara nära innehållet och tekniken, att binda ihop det. Det finns en känd rapper som heter Chamillionaire han är ju nu då anställd av en av de största riskkapitalbolagen till exempel och försöker få ihop det här lite grann. Men jag tänkte fråga dig, Andreas, här, det finns ju någon typ av, om man tar det här lite längre, om man börjar producera musik, börjar lägga upp det och försöker tjäna pengar på det, det var det du pratade om här. Det har ju funnits en dualitet och en typ av liksom friktion här mellan skivbolagen, techbolagen och sen artisterna här. Och det har varit en ganska stor smältdegel här i Sverige, och vi är väldigt tidiga på det. Och du har ju varit högst insatt i det där då från Spotify-tiden. Så här, kan du berätta lite grann hur tänker de bolag, alltså skivbolagen, artisterna och sådär?
Och hur den resan har varit ända från början där. Ja, panelen blev precis 2 timmar längre här. Ja, okay. Men det är helt okej. Men om vi tar på 3 minuter då, ungefär. Allra kortaste dragen så här, så tror jag att vi har... Om man går tillbaka till 70-talet, vi pratar punk, vi pratar Ebba Grön från Rågsved. Liksom, då hade man ett ideal om att alla skulle kunna spela musik, vilket vi egentligen har sett genom Soundio. Alla skulle kunna få ut sin musik. Det är egentligen Spotifys idé. Alla ska kunna få ut sin musik. Alla ska kunna distribuera musik. Vi ska ha all musik tillgänglig till alla. Och vi kan idag producera musik på våra hem-PCs och via bredbandet som vi har fått. Så att musikvärlden har aldrig varit mer punk än vad den är idag. Men den här punkattityden har en baksida. Det är att det aldrig heller har funnits mer musik än vad det finns idag. När Spotify drog igång för 10 år sedan så fanns det väl ungefär 10-15 miljoner kommersiella låtar som man kunde licensiera in. Idag så är katalogen på Spotify, Deezer, Beats, Tidal och så vidare ungefär 45 miljoner låtar. Där produceras otroligt mycket musik, men vi som människor får inte mer tid att konsumera musik. Därför även fast då pajen kanske är på väg att öka igen efter piracyns intåg men också förfall. Så det är fler som ska dela på det. Det gör att musikindustrin har en väldigt bred diskussion om hur mycket ska artisten som sjunger eller spelar få? Hur mycket ska den som skrev låten få? Hur mycket ska producenten få? Hur mycket ska skivbolaget få? Hur mycket ska publishingbolaget ha? Hur mycket ska ett Spotify ha? Och hela den diskussionen är i princip uppe i luften idag. Och det är egentligen det som diskussionen handlar om. Där artister då säger någonting och kompositörer säger något annat och skivbolag och så vidare. Och det, vi ser den diskussionen ganska tydligt just vad nu. Vad säger de just om Sverige här? För det känns ju på något sätt, jag som ändå rör mig med många olika typer av bolag och försöker känna av pulsen lite grann. Det känns som att vi har kommit lite grann förbi. Jag pratade om det igår också. Sverige är en väldigt mogen digital marknad. Kanske den mest mogna digitala marknaden i världen. Och det... Jag försöker få det här till då lite grann att ja, men kära skivbolag, alltså alla de här diskussionerna som är uppe i luften. Varför inte ta Sverige då som en utgångspunkt, en testbädd om vi säger, för nya affärsmodeller och så vidare. Alltså finns den diskussionen? Kanske, jag vet inte, Ulf, du sitter ju också på producentsidan och har mycket kontakter. Finns det en sån öppenhet tror du att man inser att ja, men det här med CD-skivor, det kommer ju inte tillbaka, liksom. Det mest lönsamma produkten genom tiden. Vi har mycket att lära oss från musikindustrin. Nummer ett är kanske den mest sega och bakåtsträvande industrin i världen. De har äntligen insett att internet finns. Tack gode Gud för det. Och de börjar bli öppna faktiskt för att testa nya modeller. För 5 år sedan gjorde de inte det. Då stämde man och stoppade man och man gjorde allting. Det har vi faktiskt sett nu med en massa olika bolag. Man ser det med Pacemaker, kan äntligen släppa sin produkt. Vi ser det i, jag är ju co-founder med Jussi här. Det har ju varit en issue med rättigheter. Men nu har vi löst det. För att skivbolagen är öppna på att faktiskt tjäna mer pengar. Vilket makes sense. Jag är artist själv så att jag tycker att det har varit helt vansinnigt i hela den debatten. Även Napster var ju faktiskt något riktigt bra. Fast det var bara Prince och vi som tyckte det. Och alla andra tyckte att de var hemska. Piraterna har egentligen varit skivbolagen själva. Och det är också en 2 timmars debatt om vi ska ta den. Men det har lett till är ju hela peer-to-peer-tekniken. Vi har ju lett till YouTube och Netflix och Spotify och annat. Så att vi har väldigt mycket att tacka både John Flanagan och John Parker för att de verkligen stod upp för Napster. Napster skulle inte stjäla musik. De ville dela med sig musik. Mm. För över 80% av all musik som var producerad fanns inte att tillgå till någonstans från. De ville jobba med skivbolagen. Men skivbolagen, de ville inte jobba med Napster. Det var det som var problemet. Så att det har ju varit en jättestor utveckling här nu när man börjar acceptera nya tekniker. Men den har ju precis hänt nyligen. Spotify är ett grymt exempel. De sa ju nej till Spotify. Men de fick lov att testa den här lilla skitmarknaden i Sverige. Mm. Som var helt obetydlig. Och på grund av samarbetet, mycket på grund av er, att det faktiskt fungerade. Mm. Och sen blev det blueprint. Och sen så fick man då rättigheter överallt. Men det var ju på håret att det skulle funka det också. Mm. För att de var så bra bakåtsträvande. Så att de började lära sig det här också. Mm. Men jag tror att många branscher kan lära sig från just musikindustrin. Det var den första stora industrin som blev disruptive. Och digitaliserad. Och totalt digitaliserat. Ja. Och det gick väldigt fort. Mm. Det gick på ett halvår så förändras hela industrin. Ja. Och det kommer nästan alla andra industrier gå igenom också. Men det fanns ju tidiga signaler. Och det här är lite intressant då. För lite avslutningsvis här då. Att
Tidiga signaler på digitaliseringen för att knyta ihop det till det stora temat här på Almedalen också är det att det började ju med skivindustrin nästan 20 år tidigare, men CD-skivan är ju en digital produkt. Och den blev bättre för användarna. Användarna verkade gilla digitala produkter. Liksom digital musik var grejen. För det var bättre ljud, lättare att distribuera, billigare att producera och allt sånt där. Liksom att försäljningen tog fart av musik i och med CD-skivan har väl inte så lite att göra med just att den var... att den blev digitaliserad, alltså att den var en fysisk produkt som man stoppade i, men det bäddade ju vägen liksom. Och det finns ju andra branscher kanske som gör det här, om man tittar på, vi ska inte dra så stora växlar, men taxibranschen är ingen slump att den blir digitaliserad med Uber, för redan för 15-20 år sedan började med digitala bokningssystem, mobiltelefoner, liksom allting fanns ju där. Här tror jag vi har en sak som många missar, jag pratade om det tidigare här. Många missar ju att contentindustrin drivs av individer, av personer, av kreatörer, medan techindustrin drivs av att skala. Vi ett fåtal människor ska bygga ett bolag och skala en idé över hela världen. Ska man tjäna pengar på IP-rättigheter, alltså content-rättigheter, då säljer man ju inte alla rättigheterna på en gång. Man ger en rättighet dit, man slicear och dicear. Du får live-rättigheterna, men ni får near-live-rättigheterna och så vidare. Det är affärsmodellerna för content och tech är helt annorlunda. Det är därför som kanske ett Silicon Valley eller ett Tech Stockholm ibland har svårt att förstå musikindustrin. Mm. Man måste också komma ihåg att i en kedja kring en låt bara så finns det en kompositör, en producent, en artist, ett skivbolag, en publisher. Det finns minst 5 parter innan ens konsumenterna har hört det. Och att alla de här 5 parterna ska komma överens, det är oftast det som har varit utmaningen. Mm. Att vi bygger ett Google, vi ska göra en sökmotor. Ja. Enkelt, klart, idén färdig, paketerad. Så att skivindustrin är trögrörligare på det viset, men har också nu mer än 50% av sina intäkter globalt från digitalt, och där lossnar allting från den punkten. Just det. Just det. Rädslan får man inte heller glömma. Det finns 2 intressanta anekdoter. Svenska musikerförbundet ville förbjuda synten 1974, för den skulle förstöra alla jobb för alla musiker. Ja, och det var verkligen. Tack och ljud, men det var nära att de fick förbjudet synten. Det var livsfarligt. Fantastiskt. Nummer 2, alla skivbolag vill förbjuda räckknappen på kassettbandspelaren. Just det. För det skulle förstöra hela musikindustrin. Ja, räckknappen innebar att faktiskt skivindustrin 10-dubblades. Ja. För att folk spelar in, men sen köpte de också skivorna. Mm. För det kunde spridas på ett annat sätt. Så att det finns ju många bakåtsträvande grejer, men tack gode gud att de hade fel. Ja, tack gode gud. För... Ja, de har inte suttit här idag. Ja. Nej, verkligen. Så jag tänkte öppna upp lite grann. Finns det några intressanta några kommentarer från publiken här? Då får jag låna din mic här, Ulf, så att vi kommer med. Varsågod. Björn är mot vice ordförande Sveriges kulturskoleråd, och jag måste börja tacka den här uppdateringen i framtidens gitarr och dylika saker. Det var som lite godis för oss så här. Årets julkraft 2017 har jag insett vad det nu är. Lagom till släppet. Historiska också tillbakablicken vi fick där från början visar egentligen från 1600-talet via Woodstock och den kanske gamla musikskolan in i framtiden. För alla vi som sitter här har ju gått i den gamla musikskolan. Då man just spelar den där gitarren eller mandolinen och blockflöjten och vidare. Men då som kulturskoleföreträdare som ändå påminner om att det är ju mer än 10-15 år vi använder majoriteten digitala kanske... olika arbetsmaterial. De mesta spelar musik också till olika appar idag i kulturskolan. Det är också jättevanlig musikproduktion och teknik. Vi har faktiskt också samarbetat med dataspelsindustrin med tanke på att ni nämnde det. Vi har ett nationellt projekt med sång Singwriter. Så att det är mycket naturligtvis som har hänt sen alla vi gick i musikskolan på den tiden. Vill jag säga. Till exempel också där, det tror jag också banar väg för det här redan i mellanstadiet och det är kunskapskraven att digitalt skapande är ju det ett kunskapskrav. Och alla elever har ju gått igenom till exempel garageband, till exempel i Kalix, min hemkommun. De har producerat olika saker. Naturligtvis på lite mix och loopar och snör lite saker och lägger på lite saker och testa och mixa. Men de håller ju på mycket på det där, så det är ju en naturlig del av ungdomarna idag. Och kulturskolan är i mångt och mycket med, men jag tror vi har mycket att lära också, bland annat av er här idag och av mycket annat. Ja. Tack, en liten kommentar bara. Ja, men tack så jättemycket för kommentaren. Och det kanske, har vi någon mer kommentar och fråga?
härifrån. Jag har inte koll på sociala medier här just nu, men vi kan ta det efteråt och fortsätta diskussion där. Men jag tänkte bara en avslutande fråga här då för att återknyta tillbaka. Det var jättebra att du hade en kommentar till kommunala musikskolan och Johan här. Hur ser du på den helt digitaliserade då? För att det finns ju en del digitaliserad, men om vi ser att det finns förutsättningar i världen. Det är ju många företag som försöker att demokratisera och digitalisera musik. Skapande, musiklärande och så vidare. Hur ser ni på kommunen på den delen? När har vi en helt digital musikskola? Kanske Uppsala kommuns kulturskola är Delhi kommuns kulturskola, är systerstad, whatever. Liksom när kan det hända? Jag pratade faktiskt precis innan jag visste att jag skulle vara här så pratade jag med Bo Frick, heter han, är rektor då för den kommunala musikskolan i Uppsala. Men för att svara på din fråga, väldigt snart skulle jag säga. Det var mitt intryck efter att prata med honom. Och dessutom så är vi på Uppsala kommun oerhört angelägna om att Uppsala definierar sig själv och profilerar sig som en stad där man prövar nu alltså ny spjutspetsteknik inom alla områden, inte minst IoT då, som vi nämnde här i samband med census. Så att, jag tror att min förhoppning det är att vi kommer ta ett stort kliv i och med den här omgörningen då till kulturskola till höst där det också kommer vi kommer jobba mer med så kallade flippade klassrum, flipped classrooms, där eleverna får med sig YouTube-filmer hem och liksom man sitter och tittar liksom på dem och lär sig. Och med tanke på det vi har sett här tidigare så liksom jag ser ju någon slags logik där. Jag tycker en fantastisk liknelse där Jussi tog med stödhjul. Alltså att man får komma ihåg det också att det inte, när det gäller den appen, att det är inte bara alltså som att man autotunar det man spelar utan liksom man fasas ju in. I det genuina lärandet av att hantera ett instrument. Mm. Och jag vill poängtera, och det tyckte jag var superduper intressant faktiskt. Så att, snart i alla fall. Och då kan jag ju slå ett slag också för att jag som kommer med mer av en tech-bakgrund, att programmering är ju också en konstform. Så ni får... Så är det. Ja, så kulturskolan, programmering, entreprenörskap, det är inte så långt ifrån varandra. Så jag planterar den här lite grann för er. Så vi ska ta och avsluta det här samtalet. Det är jätteintressant. Tack så mycket för att ni kom hit och diskuterade med mig. Det är jättekul verkligen och tack för presentationerna av de här jättespännande bolagen. De finns kvar här. Vi har en liten demohörna här bakom för er som är här, så kan ni gärna komma och titta på och prata med oss. Det här eventet har livestreamats och det också kommer att sparas och finnas på YouTube under Telia Företag. Ni kan också gå in på telia.se Almedalen 2016 och titta in på det där. Och dessutom hashtag Telia Almedalen för att följa diskussionen efteråt. Så tackar vi för oss för idag. Tack. Okay. Thank you.